Nu befinner vi oss då här vid Nybroplan och det är fullt trafikkaos här i Stockholm. Och hittade jag den här, I Just Want To Be Cool, som vi ser här. Jag har velat liksom visa att de har en bok. Så därför har de satt den här på spårvagnen. Vilket är ganska konstigt. Men här är den och vi kommer stå här och filma tills den åker iväg. Och om ni inte vet vad som händer så är det här I Just Want To Be Cools egna bok som heter Skurkskolan. Som de ska börja släppa den 10 juni. Och det är en barnbok fast den har ungefär 300-200 sidor. Så det är egentligen ingen barnbok. Men där är den. Där glider den iväg långsamt. Den kommer ju stanna där sen som ni ser för att det är så dålig trafik just nu. Men ja, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Och det här är ju då I Just Want To Be Cools spårvagn här vid Nybroplan. Tack för att ni tittade på den här videon. Prenumerera om ni gillar det. Jag gör det så bra. Och hej då.